just passerat pass. Passet på vägen mot Stajka så småningom, och det är en bit dit. Jag har lite renar här som är lite nyfikna. Och kommer nära. Några sjöar här som jag ska passera till höger om. Båda två. Gör ett vad till höger om den bortre av sjöarna där. Och sedan dra mig neråt och vada utloppet av Vaimoksjön. I fjärran så ser vi Stajka. Just vadat den jock som dränerar hela Vaimoksjön, och den var den första där jag fick ta av mig stövlarna och byxor för att kunna ta mig över. Det gick bra. Utsatt plats, men vacker. Eftersom utsatt så har jag säkrat stagen och pinnarna med stenblock. Framme vid baslägret inför bestigningen av Stajka. 3 kilometer från väster om toppen av Stajka. Man ser inte själva toppen. Den ligger bakom den runda kullen i mitten. Kallare idag. Idag gäller byxor och jacka. Första gången som jag gått med det. Och där är passet som jag kom igenom idag från förra tältplatsen. Inte särskilt lång bit, men det här är bästa läget inför bestigningen av Stajka. Jag hoppas på bra väder imorgon. Stenigt pass. Kall morgon, kall natt. Det är 1050 meter cirka och 3 kilometer väster om Stajka. Tänkte följa jockravinen vars jock jag tältat bredvid. Och sen följa kammen eller sluttningen upp till höger i mitten mot Stajkas topp som vi inte ser utan ligger bakom, som är en bra bit högre än platån som vi ser i centrum. Hoppas att molnen håller sig högt. Kommit upp en bit. I fjärran ser jag mitt tält. Skymtar Södertälmamassivet och Vaimoksjön. Uppe på toppen, Stajka. Knappa 1800 meter. Dryga 3 timmar från mitt basläger nere på 1050.
bakgrunden Tarakais-massivet med dubbeltoppen där jag var för ett par veckor sedan tillsammans med Klara. Taradalen någonstans i diset ligger Tarakais-stugorna och brantare än vad jag trodde här uppe faktiskt. Otroligt väder, sol på toppen och lugnt. Jag ska strax avnjuta min lunch. Fjärran Tarakai, Södertälje-massivet. Vaimok sjön innan. Mortasal med Balek. Hon sticker upp svart. Bakom sjön och bakom höjden ligger nere i dalen Sommarlappa stugan där vi startade bestigningen av Tarakaise. Där nere borde man kunna se Kurrajaure vindskydd. Och där borta förresten skymtar man också för toppen till Staika. Stenigt och brant. Glaciären med sin ändmorän och bortom glaciären ser man en sjö där smältvattnet samlas och rinner vidare med sin turkosa färg. Ja, om man beger sig söderut så får man komma ända ner till Härjedalen för att komma upp i höjd med denna topp. Och det är då Helax som jag till och med
några meter högre. Till höger om Södertälma skymtar Lomasisen i Norge. Stora glaciären. Och Gäcknaffo. I Sverige.